Dag 249. Vid Jesu knän. När Jesus hade slutat tala sa han till Simon: ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där. Simon svarade: Mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och de gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knän och sa: lämna mig, Herre, jag är en syndare. I Lukas kapitel 5, innan någon av de 4 vid Jesu fötter dyker upp, berättar Lukas om Petrus och hans första möte med Jesus. Vi vet vem Petrus är och det visste också alla som läste Lukas evangeliet när det en gång skrevs. Petrus var den främste bland apostlarna. Det var han som förde talan på pingstdagen, den dag då den kristna kyrkan för första gången såg dagens ljus. Han var den obestridde ledaren i urkyrkan, den som Jesus hade utpekat och som alla de andra apostlarna bejakade. Lukas berättar om Petrus och hans första omtumlande möte med Jesus. Han har varit ute och fiskat hela natten utan att få något. När Jesus kommer är alla trötta och solen står redan högt på himlen, vilket betyder att fisket är slut för dagen. Då säger Jesus åt dem att ro ut på djupt vatten och slänga ut näten. Petrus svarar med viss ironi: Mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något, men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Lukas kapitel 5 och vers 5. När Petrus och hans besättning rör ut och inför publik kastar ut näten mitt på dagen, så inträffar ett mirakel. Näten blir så fulla av fisk att de är på väg att spricka och de blir tvungna att ropa till de andra båtarna att komma och hjälpa till. När Petrus kommer i land igen söker han upp Jesus och ger honom en offentlig ursäkt, samtidigt som han utan omsvep erkänner att han är en syndare och att det finns mycket i hans liv som borde vara annorlunda. Lukas berättar att Petrus kastar sig ner vid Jesu knän, inte vid hans fötter. Detta första möte ger Petrus en glasklar insikt om vem han själv är, i alla fall för stunden, och det ger honom en stark upplevelse av Jesus. Ändå kommer Petrus inte längre än till knäna på Jesus. Genom resten av evangelierna anar vi att Petrus har en del att göra upp med hos sig själv innan han landar vid Jesu fötter. Ändå blir han kallad till lärjunge och Jesus säger åt honom att han hädanefter ska fånga människor. Ibland undrar jag om jag har satt mig vid Jesu fötter eller om jag har stannat vid knäna. Jesus är utan tvekan den viktigaste jag lyssnar till. Men sitter jag verkligen vid hans fötter? Kanske är det en uppgörelse som pågår fortfarande. Trots att Petrus inte kommer längre än till knäna på Jesus, så får han kallelsen att följa Jesus. Det är både uppmuntrande och nådefullt. Man måste inte ha allt klart för sig eller vara beredd på total kapitulation för att bli lärjunge. Det räcker med att vara på väg. Gud välsigna dig idag.